Hej och hjärtligt välkomna. Ser jag glad ut? Nej. Ni är så lyckliga hemma i Sverige som kan köpa en kakjäkel och den är jättegod. Alltid prova det här. Så äckligt. Sött och slämmigt. Det här är Red Velvet. Jag menar, jag vill inte klanka på amerikanska bakverk, men det ser gott ut. Men det är inte det. Så nu är mitt sista mål att åka till Sprinkles. Det har ni hört talas om kanske när ni är här på semester. Men det är en bra bit dit, men vad är en polare då inte värd? Så Sprinkles cupcakes blir det. De här var det inte goda, så... verkligen, va? Right, Emma? Vad? That was not gross. That was gross. Yeah, it was gross. Jag och Emma tyckte det var jätteäckligt. Och här är Pi, vill ni se henne? Så här börjar ser man ut om man heter Penelope, kallas för Pi. Kolla vilken kuse. Hon är fortfarande lite sådär oljig, men jag ska försöka tvätta henne igen. Och jag och Anna ska klippa hennes hår. Här som kan se. Yay!